eating out? Alltså wow, kan någon duscha mig? Man ställer sig i duschen sen bara... Kan den börja där bak eller? Ja, bra. Nu får man lika mest. Varför? Oh my god, shit. Tror du inte de har kameror som kollar in här för emergency? Det finns... Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Tvättsats fan. Är det diamanttvätt eller? Jag vet inte vad det är. Jag tror det är säsongstvätten. Ta bort så här massa skit från... botten också. Abo, bichubra akta dig! Bichubra! Den här låten för mig. Akta dig! Okej, ja. Vi har klarat oss så här långt i vår bil. Oh shit, serien! Oh fuck! Oh fuck! Snälla. Jag ska den här. Nej, det slutar. Inte har gått sönder vårt glas alla. Den behöver svettas bättre. Jag går sönder vårt glas. Kolla den spricker ända dit nu, det var det innan. Kolla den håller på att ta ner den. Hejdå! Oh my god! Och kolla, de gör sig jiggly på rumpan. Ja! De gör så här, kolla. Oh shit! Nice. Oh shit, vandrar. Oh shit, oh shit. Oh shit, vad ska det nu? Bam, bam, den sprayar någonting. Okay, jag tror det är så... Vi har överlevt så här långt. Nu part 2. Ja, jag tror det är avfettningsmedel. Åh nej, den kommer här bakom, Den kommer här bakom. Sideboys också. Damn. Kom igen. Åh, oh, den här börjar sänka sig. Och den här kommer närmare. Oh shit. Oh shit, den kommer riktigt. Det här är en skräckfilm på riktigt. Rumpor i en mjölk. Och så kommer den här...